Det är hemmalaget som får första möjligheten. Chans för Tranås, men stoppas i sista sekunden. 13 minuten, hörna för Tranås. Fredrik Nilsson framme på returen och 1-0 till gästerna. Hörna för Surte, men inget mål. Adam Roo får en chans. Ännu en Surte chans. Tjugosjätte minuten. Sergej Polin passar och rör han. Framför mål sätter Vitalij Kuzanov 2-0 till Tranås. Kuzanov igen. 31 minuten. Långboll fram till Adam Roo och reducering 2-1. Chans för Tranås. Hemmalaget jagar kvittering. Och ännu en Tranås chans. Och så matchens prestation. Konstantin Alestin tar bollen på egen planhalva. Och solo åker genom hela Surteförsvaret. Och sätter dit 3-1 till Tranås. Andra halvlek. Adam Roo håller sig framme. Jonas Strysberg skjuter, men utanför. Och så en jättechans för Tranås. Det skulle komma mera, men Alice Zetterberg får göra en dubbelräddning. 79 minuten. Erik Andersson får bollen och 4-1 till Tranås. Två minuter senare, dags för 5-1 genom Konstantin Alexstin. Nej, det här var inte Surtes kväll. Tranås vinner med 5-1.